ser den inte som riktigt som brutal, mer som energifylld. Jävligt energifylld. Fan, vi sitter inte hemma och känner oss brutala när vi gör det, alltså. Man kan inte göra musik för att tillfredsställa andra, utan det här handlar ju om, och det har det hela handlat om hela tiden för mig, att försöka göra musik som är, eller göra någonting som känns intressant för mig. Jag hamnade i ett sånt läge när jag tyckte det var fullkomligt ointressant att göra det jag egentligen borde tycka är jävligt kul. Och kände att nu måste jag göra någonting, jag måste hitta någon helt ny infallsvinkel. Eller så får jag lägga av med musik. Sen flyttade till Amsterdam var jag många olika, eller jag gjorde den av många olika anledningar, men bland annat för att komma ner till ett mer europeiskt musikklimat sådär. Fortfarande är du något av en myt i svenskt musikliv, och det verkar som att både kritiker och folk i allmänhet har väldigt stor respekt för dig. Tycker du att det är betungande? Det är betungande på något sätt, på ett sätt, för att man, jag blir inte riktigt, eller jag tror inte att PLP blir bedömt riktigt efter vad vi gör, känns det som ibland, utan det handlar helt mycket om min bakgrund hela tiden. Men det är också ofrånkomligt, det är inte mycket man kan göra, men på något sätt så är det, ja, nej, det är ofrånkomligt i Sverige och i Skandinavien.